över att briljera så får vi se om här. Efter Gandalf. Fredrik, du blir djurgårdare. Ja, det börjar ju bra. Mm. Ja, det är hemmamatch idag. Det här är Djurgården, är då hemmaarenan för... Alltså, Globen är hemmaarenan för Djurgården. Ja, Djurgårdens säsong är till början med slut i hockey eftersom de åkte ut. Så att vi sörjer den här säsongen, hoppas på nästa. Okej, men är du bekväm att sitta här? Ja, absolut. Det är ju här man har velat vara. Det är på isen det brukar vara här ibland. Men för att göra det ännu bekvämare, det fanns ju tv-program som man valde pengar eller lådan. Den här gången får man bara välja lådan. Om du väljer en låda här, säg tre så ska vi se vad som händer. Tre. Tre, vad kan det vara? Oj, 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 titta här. Vad är det här för en ting? Jo, det är nämligen en signerad tröja från Djurgårdens hockeylag till dig. Jättefint. Känner du ännu bättre nu? Nu känns det väldigt bra. Varsågod. Vi börjar fel ändå och tackar så mycket. Ja, exakt. Mycket jo, fint. Då går vi in från Djurgården till världen. Och världsekonomin är någonting som oroar väldigt många. Och du som har sett det mesta, berätta, ljuset i slutet av tunneln, är det... den annalkande högkonjunkturen, eller är det tåget som kommer? Alltid när man svarar på den frågan så tycker jag man ska tro mer på historikerna än på spågummorna. Vi är bättre på att i efterhand berätta vad som har hänt än att förutse det som ska komma. Lite som Hans Rosling påpekade så är grundfundamentarna för tillväxt i världen väldigt bra. Befolkningen växer. Det är allt fler som får det allt bättre. Och köper in medelklassvaror och allt det här som Hans beskrev. Det är en bra drivkraft för tillväxt. Men det finns också, och jag menar, vi lever dessutom i en tid där stimulanserna är omfattande i penningpolitiken, där ränteläget är väldigt lågt i vår del av världen. Allt det där skapar förutsättningar för bra tillväxt och bättre konjunktur. Men skälet till att man ska vara lite försiktig är att vi har lärt oss att närmast sekundsnabbt eller på dagar och veckor kan det slå om. Därför vi har väldigt mycket orosmoment i Ryssland, i Syrien, i vår omvärld, i de finansiella marknaderna, i skuldsatta rika länder. Så att det positiva överväger och det är det vi känner av. Men det finns omfattande risker som snabbt kan förändra. Så att du är 50-50 om vi ska sätta? Ja, och det beror på att jag hörde väldigt få som hösten 2008, veckorna före finanskrisen, berättade rakt ut om allt som skulle komma. Och jag såg hur snabbt det sen kom in och hur snabbt det bottenfrös efterfrågan och likviditeten. Och därför tycker jag att mer rätt är att beskriva komponenterna. Det grundläggande talar för tillväxt, men det finns en hel del som också lägger grund för oro. Okej. Så man skulle kunna sammanfatta ditt svar med att det är tåget som har högkonjunkturen ombord som kommer där i slutet av tunneln? Absolut. Det var lite krystat kanske. Men... ja, jag tror som sagt grundfundamentet talar för bättre tider. Mm. Men bubblor, olika former av problem kan uppstå. Framförallt finns ju en sorts överstimulering, effekt av lägre oljepriser, väldigt låga räntelägen som förmodligen inte är hållbara långsiktigt. Korrigerar det där så ja, då kan man snabbt ta ett annat läge. Okej. Och vi flyttar över till Europa då. Om det vore euroval idag, vad skulle du rösta på? inte en oväntad fråga från Sven. Jag tror fortsatt på euron som en del av det politiska projektet att läka ihop denna kontinent som har sett så mycket krig och elände. Och där jag i vår tid också ser vad alternativet är. Aggressiv nationalism, människor som återkommer till vi och domtänkande. Euron är en del av det här sammansmältningen av vad vi har lärt av vår historia. Så att min kritik mot euron, och det är väl den som svenska folket tog upp och skälet till att de röstade nej, det är att den svenska kronan har varit bättre skött än euron. För mig så var euron inte bara då en politisk idé. Det ekonomiska skulle handla om att ställa väldiga krav på att hålla ordning på sin ekonomi, att liksom hålla ihop. Och det är flera länder som inte har gjort det. Den misskötsamheten har på något sätt tillåtits både för liten och stor. Och det har försvagat euron. Så att med mindre än att det blir en mer välskött euro och svenska folket ändrar uppfattning så kommer det inte att vara aktuellt, vad jag kan överblicka, ens att få rösta i en sån, och få en sån fråga ställd. Men ska inte du och jag verka för att Europa går över till kronan istället? Ja, det ska bli lite svårt kanske få spanjorer och tyska förstå det här. Men du var inne snuddare över det, vad som bestämmer konjunkturen, men vem är det som bestämmer konjunkturen idag? Är det politikerna, är det företagen, är det konsumenterna? Ja, det är ganska mycket politikerna och konsumenterna skulle jag vilja säga.
företagen kanske mer följer konjunkturer om de inte har väldigt starka ägare som kan gå emot konjunkturimpulser. Politiker bestämmer väldigt mycket förutsättningarna för finansiella marknader, för det som ur vilket det kommer konjunkturer. Och konsumenterna spelar väldigt stor roll. Både i tiden när de har pengar och saknar pengar. För att jag hörde att ni var numera fantastiskt duktiga på att spara. Då gratulerar jag alla till det. Det tycker jag i grunden är bra. Men att spara betyder ibland att inte konsumera. Och att inte konsumera är också ibland att hålla tillbaka en konjunktur. Det, liksom, det hänger lite grann ibland ihop. Så att konsumenterna spelar väldigt stor roll. Och vad de tror om framtiden. Men det här med deflation och så vidare, att man är ju väldigt rädd för deflation, framförallt i Riksbanken. Ja. Därför spelar man på med något mycket pengar, men samtidigt deflation då har vi haft på databranschen. I varje år du väntar med en dator så får du en 20% billigare och mycket bättre data. Ja. Så att, varför är det så förskräckligt om vi skulle få deflation? Vår erfarenhet av deflation i historien är ju att det rör till lönebildning och prisförväntningar på ett sätt som stör ekonomin. Men du gör en viktig poäng, och det är att deflation och allmänt sjunkande priser kan ju bero av olika saker. Det kan bero av dåliga tider och svåra kriser. Men vi har ju också ett positiva som är just detta att vi producerar mycket mer till lägre pris under de tekniska innovationerna. Får jag också återigen påminna om att vi har ett kraftigt sjunkande oljepris. Hur ska man hantera det? Om det är oljepriset som sjunker, ska man korrigera det alldeles mycket? Så ja, naturligtvis, politikerna vill lägga skatt och sånt. Ja, och gör det redan faktiskt. Men sanningen är att som med allting annat sånt här, man får lära sig komponenterna. Men det är ju rätt, vet vi av erfarenhet, att blir det allmän deflation, då händer saker i ekonomin som är skadliga. Så du är rädd för deflation? Jag tror att de har förmåga att hantera detta. Det är ju i någon mån så att vi är i terräng som Riksbanken inte har varit förut, att vi jobbar med negativ ränta. Men det är så här man får jobba med penningpolitik för att öka trycket lite i ekonomin. Men är det inte märkligt att som konsumenter idag så har vi en liten deflation? Som konsumenter av bostäder och som investerar i aktier, då har vi hyperinflation. Ja. Är det verkligen det här man vill åstadkomma? Att vill man rigga upp aktiemarknaden? Vill man att vi skulle bli dyrare att bo? Är det så smart det? Den affärsidén tycker jag är väldigt konstig. Nu har ju i Riksbankens fall de ett tydligt inflationsmål, och det har ju varit en stor diskussion om ifall de bara ska se till inflationsmål eller också ta in det du nämner, bland annat när det gäller prisutvecklingen på bostäder. Jag ska säga så här att det är aldrig önskvärt att det sker ryckighet i någon del av marknaderna, därför att stor ryckighet brukar leda till risk för bubbelresonemang och fall och olika förändringar av förväntan. Så man, den önskade utvecklingen är alltid att det ska vara mer stabilt. Okej. Jo, vi hade för några år sedan en Lindbeck-kommission. Nu har vi en ny kommission som tillsattes för ett år sedan som heter Reinfeldt-kommissionen. Vad är dens tre främsta förslag för att det här landet ska bli ännu bättre? Ja, tillsätts det en sån kommission så får jag fundera på det. Jag, rent allmänt kan jag säga tre saker som jag tror är väldigt väsentliga. Det första, vi lever allt längre. Det framgick av Hans Roslings presentation här också. Då måste vi ha en arbetslinje som täcker större delen av våra liv. Det har jag nämnt förut. Jag tror att det kommer att vara en diskussion som återkommer. Jag tror att handel betyder oerhört mycket för hela världen, mer för Sverige. Jag tyckte att det var en oerhört stor och viktig framgång att Sverige fick handelskommissionären i kommissionen. Och där finns mycket mer att göra för att underlätta. Sen måste vi, världen måste hantera urbanisering. Därför vi blir så vansinnigt många fler, och då måste vi ha städer som kan växa. Och för det måste man ha regler som underlättar byggande, framförallt i tätorter. Och det har vi faktiskt inte i Sverige, och det är många andra länder som inte heller har. Det skulle jag vilja göra en hel del förändringar för att underlätta. Det är dina tre förslag, men nu snuddar vi någonting, urbanisering. Du sa ju då för ett år, halvår sedan, att när du flög över Sverige så såg du alla skogar och alla åkrar. Ska de urbaniseras nu? Nej, det ska de inte. Den skogen står vackert där och behövs för annat. Ja. Vad jag försökte beskriva var att i denna värld där vi ska gå från 7 till 9 miljarder invånare, och vi på våra håll i världen har vi väldigt trångbott och svårt med utrymme, så kan vi rimligen inte säga det i vår del av världen. Här finns enorma ytor kvar och dessutom glest byggda städer. Så att jag försöker att hantera att vi kan bejaka befolkningsökning i Sverige. Det är i grunden någonting som är bra och som är ett problem för delar av Europa, att befolkningen inte växer. Okej.
Man har gjort många undersökningar vad på det ekonomiska området som oroar svenska folket, och det är framförallt pensionerna. Har du några lugnande ord att säga till våra sparare här idag? Ska man komplettera sin pension med privat pension? Privat sparande? Jag tror att många har lärt sig att pension i Sverige inte är enhetligt. Vi har väldigt olika pensioner. Och vad vi har försökt göra är stärka för de som har de lägsta pensionsnivåerna. Inte sällan åldrande kvinnor med liten eller kort arbetslivserfarenhet. På senare år så har ju vuxit fram en enorm flora både av tjänstepensioner och sen privata pensionslösningar. Jag gjorde den här beställningen man kan göra där man kan ta hem och få min pension. Det finns ju en särskild man kan beställa och gå in. Jag råder alla att göra det, för då lägger de ihop alla, inte bara det orangea kaväret utan också annat. Då får man en egen pensionsbild och det är från den man måste utgå. Det grundläggande tipset för de som har ork möjlighet är att jobba mer, för det har stark påverkan. Och sen absolut att se om man i en del fall behöver komplettera. Men återigen, alla har inte enhetlig pension. Och dessutom tror jag ibland, det kan jag också känna, så gör man då en bedömning. Vilken pension vill jag leva på? Så tänker man, får jag samma lön som jag får nu när jag förvärvsarbetar? Och det ofta kommer det fram ett besked när det är något lägre. Många får ju en erfarenhet på äldre dagar att man, framförallt efter några första år, så får lägre kostnader. Det kanske man glömmer bort ibland, att exakt samma intäktsnivå kanske inte behövs. Så det är lugnande ord det här? Ja, jag är lugnande. Jag, så här, vi har det pensionssystem vi har råd med att ha. Jag tycker ibland när en del säger när vi vill ha helt andra och högre pensioner. Ja, var ska det trollas fram ifrån om det inte bygger på mycket mer av arbete? Och mycket högre beskattning, vilket jag tror i sig inte är önskvärt. Så att jag var med och fattade det här beslutet om det pensionssystem vi nu har av det enkla skälet att det vi hade före, det skickade enorma skulder framför sig. Det var inte ett hållbart pensionssystem. Det är många länder i världen som säger vi måste lära av Sverige, för ni gjorde klokt som har ett hållfast pensionssystem. Ja, det fick mycket beröm, men då säger du att man kan ta det ganska lugnt, och då kommer den naturliga frågan, hur ser det ut hos Fredrik Reinfeldt? Hur ser din ekonomi ut? Ja, jag sa inte man kan ta det lugnt, så jag får gärna jobba lite mer. Jag Fredrik skruvar lite grann. Ja. Nej, men jag har alltid förvånats genom hela mitt liv av politiska motståndare, socialister och sådär, som gärna jag är din vän, som gärna ser att andra blir fattiga men gärna berikar sig själva. För att jag har lyckats med någon sorts motsats. Jag uppmuntrar folk till att ha egna aktier och tro på spritt ägande, men har inte en enda aktie själv. Så det är kanske inte så smart. Men jag tycker att en politiker ska ha aktieportfölj. Nej, och det är väl just därför jag inte har någon. Och nu har jag då lämnat politik för att kanske börja spara ihop till några aktier. Men jag har väl gjort som många har gjort. Jag har en bostadsrätt. Okej. Och en Fiat. Ja. Så då... Det vet jag inte om många har, men jag har. Det var ett gratis tips. Ja, det är ju ingen bra investering att köpa en bil som ni känner till, men okej. Alldeles nyss så snuddade du då vid det här med pensionsålder. Ja. Och du nämnde ju då att svenska folket måste vara berett att fortsätta arbeta lite högre ålder än 65. Mm. Och då höll det ju närmast på att bli avrättad, för det fick man inte säga i Sverige. Nej. Magdalena Andersson sa det för några månader sedan. Ja. Hela Sverige var alldeles dödstyst. Mm. Är det här att i budskapet mindre viktigt än en budbäraren? Ja, det är en bra fråga. Jag noterade denna skillnad i... Jag sa att vi måste ställa in oss på att uppmuntra de som kan att jobba upp i åldrar kring 75. Och blev kraftigt ifrågasatt för detta. Jag vill bara lova er en sak genom det liv ni har kvar att leva. Ni kommer att få höra det här igen av andra. Mm. Men du svarade inte riktigt på frågan där. Nej, därför att Magda, hon är bättre retoriker än vad du vet. Ja, det kanske hon är då. Får jag gratulera henne till det. Men jag tror att det här är grundläggande viktigt. Det som är poängen och som det felaktigt beskrevs, det är inte, jag sa inte höj pensionsåldern till 75, det har jag inte sagt. Jag har stor respekt för att människor har olika förutsättningar på arbetsmarknaden. Men jag är närmast förundrad över att vi än i denna dag har väldigt många människor som upplever att de snarare får höra att du borde lämna och sluta jobba trots att de har full kraft och ork och vilja att fortsätta arbeta. Det är slöseri med mänskligt kunnande och resurser i en tid när vi behöver att folk jobbar längre för att klara våra pensionssystem till exempel.
Ja, men Magdalena sa ju precis att det är åldersdiskriminering i Sverige. Så att ja. Jag tyckte hon var jätteduktig som sa det. Ja, du ser naturligtvis. Det. Ja, men ja. Då var hon glad för det berömmet, tror jag. Nu när du har 5000 personer framför näsan här, de vill väldigt gärna ha lite placeringstips av det. Är det någonting som du tycker med de kunskapen du har alltid, som vi ska ha i vår aktieportfölj eller i vår balansräkning? Ja, jag tycker att det kloka är väl att följa hela den här dagen, eftersom jag har tittat igenom program. Då tror jag att man lär sig väldigt mycket och att det är väldigt många av er som är kunniga. Nu hörde jag i och för sig att 8-åringar och 80-åringar var, så att säga, där har vi proffsen. Så att, okej. Jag är extremt försiktig med att ge den typen av råd till en redan väldigt kunnig publik. Jag tror på ägande, jag tror på ett spritt ägande. Och jag tror att sprida sitt eget ägande är också väldigt klokt. Då minimerar man sina risker. Du sitter ju och skriver på dina memoarer nu, och vi tänkte att du kommer inte skriva på dem resten av livet, hoppas vi, utan du kommer vara ute efter andra uppgifter. Och då som en liten då, tacksamhet där för att du har ställt upp för oss idag, så har vi bett en mycket erfaren headhunter som dessutom råkar sitta i Avanza styrelse och göra ett utlåtande på någonting som kan vara en framtid för dig, Fredrik. Och här har du det utlåtandet, Sliter med hälsan. Och jag kan berätta för publiken här att på den här listan så lämpliga jobb, det är alltså vara generalsekreterare i FN, vara chef för Röda Korset eller CRM-chef på CRS-chef på Coca-Cola. Så livet är utstakat. Och hör av dig till Avanza om du behöver något lite mer råd här. Ja. Stort tack. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Vi är inte riktigt klara, Sven och Fredrik. Ni får sitta kvar en sekund till. Första frågan är egentligen, vi har Börspodden med oss här uppe i publiken. Kan vi få lite ljus på dem? Farbröderna i Börspodden. Nu får ni ett chans. Den tidigare statsministern, vi kan kalla honom Fredrik. Vad tycker ni att han ska ha i sin första aktieportfölj? Ja, han kan väl börja med att plocka in godisbolaget Cloetta. Okej, okay. Mer som han känner igen. Ja, vad gillar du att ha i... Nej, så mycket tid har vi inte. Du får ge spontana råd här. John, kom igen. Ja, då kan han väl ta Avanza Zero. Fonden, men det var väl fantastiskt. Okay. Ja. Tack så mycket. Tackar. Vad säger ni på Svenska Dagbladet? Vad tänker ni, vad hör ni när ni hör honom nu? Du får säga en till, för nu har inte någon ljud på honom. Andreas, kan få ett ljud kanske? Jag tyckte det var väldigt intressant det Fredrik Reinfeldt sa om att ekonomin är överstimulerad på olika sätt. Och jag tycker man kan fråga sig egentligen, vad vet vi om ekonomin idag? Jag menar, vi har nollränta, till och med minusränta på många håll. Det är ju som att patienten fortfarande är på intensivvårdsavdelningen. Och i vissa fall så kanske till och med hjärt- och lungmaskiner är inkopplade. Så vad händer om man kopplar ur det här? Det vet vi fortfarande inte. Och det där tycker jag faktiskt är en intressant debatt. Dessutom tycker jag att det pratas för lite om de här doktorerna. Vilka är de? Centralbankscheferna. Vad har de för meriter? Det var alltså samma doktorer som missade hela diagnosen inför krisen, nämligen skulduppbyggnaden, finansiella sektorn och liksom att Wall Street löpte amok. Vad Fredrik, vad säger om patienten? Hur mår den? Ja, låt mig säga så här, att det som har bekymrat mig är att väldigt av de rika länder vi har är kraftigt skuldsatta och har väldigt mycket kvar att göra den förändring, att möta den förändring som sker i våra arbetsmarknader. Och det tycker jag ibland istället möts med att peka på de här riksbankscheferna och penningpolitiken och säga att det är därifrån svaren ska komma. Det tror jag mer kortsiktigt kan påverka, men de här långsiktiga svaren har många, framförallt här i Europa, kvar att göra förändringar för att klara. Bra. Vi måste gå vidare. Tack så jättemycket, tack så Fredrik mycket. Och Sven. Tack så mycket. Just det, Cloettas vd kommer i pausen här sen. Så haffa honom så får du plugga på lite grann.